Då vill jag hälsa er alla varmt och hjärtligt välkomna till Sankta Katarina stiftelse som nu finns i nya lokaler. Hör ni mig i ljudet? Det är lagom högt. Vi hade ju en flyttprocess i våras och nu under sommaren i valet mellan att lägga ner verksamheten eller att fortsätta dyra lokaler och så småningom lägga ner verksamheten, så valde vi att stanna kvar men med en helt annan lösning som inte kostar oss så mycket. Och då det valet var inte särskilt svårt. Vi vill fortsätta verksamheten. Och nu sitter vi här på Själagårdsgatan 13 med ett spännande hus på många sätt. I källaren så sägs Bibeln på svenska och trycks för första gången, eller tryckpressarna stod där nere. Det känns värdigt att inhysa Sankta Katarina stiftelsen i dessa lokaler. Så varmt välkomna hit och till kvällens bokafton. Jag vill också säga redan nu att våra sammankomster filmas och läggs ut på vår hemsida. Det är alltså inte ni i publiken som filmas, utan det är samtalet som filmas. Nej, så att ingen ska känna att ens integritet blir kränkt på något sätt. Utan det är samtalet här framme som filmas och läggs ut på webben. Och där kan man, om man vill fördjupa sig en extra gång, följa oss på katarinastiftelsen.se. I år är det 100 år sedan Nathan Söderblom vigdes till ärkebiskop. Och med anledning av detta så tyckte vi att på Katarina stiftelsen att det skulle vara både roligt, väldigt roligt och lämpligt med en bokafton. Där din biografi, biskop Jonas Jonsson, fick dryftas. Jag är bara Nathan Söderblom, satt till tjänst. Sen har ju också kommit ut Noomi Söderbloms biografi i skuggan av Nathan. Och det känns angeläget med ett samtal om Nathan Söderblom som räknas som den främste bland världens evangeliska kyrkoledare. Han hyllas som forskare, kulturpersonlighet och fredsstiftare. Men han fick hela tiden möta motstånd. Och det ska vi få veta lite mer om nu. Varmt välkommen till dig, biskop Jonas Jonsson, och kvällens samtalsledare Mats Svegfors. Vi ger vår gäst Jonas Jonsson och Mats Svegfors en varm applåd. Tack så mycket. Vad lyckliga ni är som har kommit hit. För att ni ska få höra Jonas prata om sin bok som, det borde jag inte börja där, men likväl gör jag det, som är i allra högsta grad läsvärd. Jan-Olof skulle förse mig med ett exemplar, det var lite krångligt kan vi säga, nu kan ni köpa den här, men om de inte finns i bokhandeln så stirrar jag ilsket på dem och säger att de ska. Det var lite krångligt för att ta på boken, men jag åkte till Jan-Olofs samlingsexpedition, Kungsholmen. Och så fick jag den där i fredags förra veckan. Den satt jag med på buss 62, ni vet vad den brukar kallas. Jag hör hemma där numera. Och sen kom jag då upp till på Erik Dahlbergsgatan där jag bor och jag tänkte nej, jag vill inte stiga av den här bussen. Så jag funderade allvarligt på att sitta kvar och läsa färdigt. Jag vet inte om det, förmodligen hade jag till följd av SLs taxibestämmelse blivit avkastad efter en timme så att jag gick hem och läste färdigt. Men det var en stark upplevelse att börja läsa den här boken. Jag har ett antal frågeställningar som jag ska ta upp med Jonas så småningom. Men kan du inte på ditt alldeles eget sätt och efter alldeles eget huvud introducera oss i detta, så vi ser vad som är din introduktion och sånt sen följer i samtal. Så småningom har ni möjlighet att komma in och säga. Nathan Söderblom är naturligtvis fortfarande ihågkommen av många människor, men långt ifrån känd i den yngre generationen.
Där tillhör han historien. Och 1914 är ju långt bak i tiden. Och ändå längre bak blir det om man tänker på att han föddes 1866. Precis innan det sista stora nödåret inträffade i Sverige. Jag kände Nathan Söderblom som namn naturligtvis. Och jag har jobbat mycket i den ekumeniska rörelsen. Och där ser man ju hans spår både här och där. Och hans byst är det första man ser när man kommer in i kyrkans världsrådshus. Och jag var måste ha måttligt intresserad av honom. Jag hade nyss skrivit en bok om Gustav Aulén som var Nathan Söderbloms docent och i högsta grad den som förde Söderblom-arvet vidare i Sverige i teologiskt avseende. Men ändå, Nathan var jag, det var så mycket skrivet om honom och det var så mycket material, det visste jag i arkiven. Jag var amanuens åt Bengt Sundler just när han skrev sin stora Nathan Söderblom-biografi 1968. Den som aldrig kom på svenska utan bara på engelska. Så jag visste hur mycket det fanns. Och jag tänkte jag kan inte dyka ner i det för då drunknar jag. Och så ringer Martin Lönnebo och säger att du ska skriva om Nathan Söderblom. Du måste göra det. Och han, det var mitt i sommaren och han ringde upprepade gånger och säger att jag och den heliga ande har varit beslutat. Och ni vet, ni som känner Martin Lönnebo, att förr eller senare ger man med sig. Så jag satt igång och sen har han ringt mig åtminstone var 14 dag för att se till att jag inte tappar riktningen. Och ringde mig senast igår och tackade för att boken nu fanns. Så att så gick det till. Det finns alltså väldigt mycket skrivet om den i Nathan Söderblom. Och jag har valt att då skriva en livsberättelse för de som har glömt bort honom. Det finns nämligen nu en fantastisk biografi som har kommit från tyskan, översatt från tyskan av en man som heter Dietz Lange. Och den är full av 1000 fotnoter och referenser till varenda liten skrift som Nathan har skrivit eller läst. Så de som vill läsa Nathan ur vetenskaplig synpunkt på det sättet hänvisar jag till den boken. Den här så den är skriven för pastorsadjunkterna. Så att den är någorlunda lättillgänglig hoppas jag. Nathan är ju en så oerhört ovan gestalt på alla sätt. Och vi kommer säkert tillbaka till det. Han växte upp i ett mycket kärvt pietistiskt prästhem i Hälsingland. Och kom till Uppsala oerhört begåvad på alla områden. Inte minst språkbegåvad och musikaliskt begåvad. Och han gör en snabb karriär, kastar sig över ett ämne som på den tiden är ovanligt, religionshistoria. Disputerar vid Sorbonne i Paris 1901 och blir omedelbart professor i Uppsala. Och kallas till Leipzig 1912, då var han rätt trött på den trånga miljön i Uppsala. Och kommer till Leipzig, är det ett par år, första världskriget bryter ut och samtidigt blir han vald till ärkebiskop på det svagaste biskopsförslag som 1900-talet har sett i Sverige. Han kom på tredje förslag, på den tiden skulle man rösta fram tre namn och Kunglig Majestät utnämnde en. Han hade bara hälften så mycket röster som ettan och tvåan och det var så på håret att han skulle komma in på detta tredje förslagsrum att det avgjordes med lottens hjälp i Västerås domkapitel där lektor Lagmansson drog en lott för det var tre som hade exakt samma resultat och det blev Nathan. Så slank han in på ett oerhört svagt tredje förslag med bara hälften så mycket röster som de två första och blev utnämnd. Och varför blev han utnämnd? Det är en av de få saker som jag säger här som ingen annan sagt tidigare att jag tror att det berodde på att det var precis efter bondetåget. Med den upprördhet som rådde i landet, socialdemokratiska stora demonstrationer i Stockholm och den här ministären under Hammarskjöld hade ju en huvuduppgift och det var att hålla ihop det här landet. Vi var ju faktiskt på inbördeskrigets rand, menar somliga historiker. Och hur gör man det? Jo, man plockar den här mannen som inte hade varit i landet när det här hände, han var i Leipzig. Som var känd för sin tillgänglighet och vänlighet mot arbetarrörelsen. Men som också hade stött försvarsinsamlingen. Och han liksom representerade alltihopa av det som hade ett massivt stöd bland den nationella eliten, framförallt universitetet i Uppsala. Han blev utnämnd, ingen ville ha honom, inte en enda biskop hade röstat på honom. Prästen i ärkestiftet hade inte röstat på honom. Ett enda domkapitel i landet hade satt honom först. Det var
stora konsistoriet till Uppsala universitet som hade avgjort det hela. Alltså världens barn, därför att han var ju också, det ingick i jobbet på den tiden, vicekansler vid universitetet. Så att det var dramatiskt det här. Och jag ska inte säga att han blev välkomnad, men han vigdes till ärkebiskop. Han var ju inte biskop innan, han var ju professor, som också det var ovanligt. Han vigdes den 8 november 1914. Och sen så satt han igång, han hade satt igång redan innan. Och med en arbetskapacitet som vi inte kan föreställa oss, så jobbar han både mot ärkestiftet, mot Svenska kyrkans fält, men framförallt med internationella frågor. För att bidra till freden i Europa. Och jag kan stanna där och sen gå vidare. Han dog 1931, hastigt, oväntat. Och så att han blev inte mer än 65 år gammal. Men det torde inte finnas en ärkebiskop i modern tid som har varit i närheten av att uträtta vad man gjorde på den här korta tiden. Och med små resurser till förfogande. Och han blev då vid det laget när han dog, så var han folkets man. Han var en ikon i Sverige. Också bokstavligt. Han hängde porträtt i kyrkor och prästgårdar överallt i landet. En tavla hittar jag här ute i rummet här utanför. En skiss av konstnären till ett porträtt som finns i ärkebiskopsgården. Och han finns överallt. Han finns på altartavlor, han finns på skulpturer som statyer, som fotografier, som oljemålningar. Han har porträtterats oändligt många gånger. Och han visste att bilden var betydelsefull för TV:ns tid. Så att han såg till att bilden av honom själv spreds runt om i världen. Ibland med silverram om mottagaren förtjänade detta. Och den här mannen, han etablerar sig alltså så att han efter Stockholmsmötet 1925 så vågar jag utan vidare säga att han är den mest kände svensken i världen. Han blir inbjuden till allt som händer i Europa, alla vill ha honom som talare. Han uppträder alltid i prästdräkt och doktorshatt och håller sina föreläsningar och predikar överallt där han far fram. Och han är kolossalt känd, men samtidigt ganska bräcklig till hälsan. Och han dör som sagt redan 1931. Det är en intressant person det här. Mats har en speciell relation för att han är i hög grad Dag Hammarskjölds mentor. Dag Hammarskjöld gick in och ut i ärkebiskopsgården och var steward, som vi säger nu för tiden, vid Stockholmskonferensen 25. Och många gånger refererat till Nathan Söderbloms betydelse för hans utveckling. Mats. Ja, vi låt oss återkomma till detta med Dag Hammarskjöld. Men du säger att du har inte varit särskilt lockad av Nathan Söderblom tidigare. Du har kommit i den indirekta meningen som generationsskillnaderna nödvändiggör, så har du ändå kommit mycket i kontakt med honom. När du nu ändå så utomordentligt omsorgsfullt fördjupar dig i hans liv och hans verk, vad är det som förändras i din bild av Nathan Söderblom? Är det några stora förändringar som sker? Det är snarare så att saker som jag har anat förstärks väldigt mycket. Och om man tar ett par sidor av honom. Han är ju ett fullständigt kommunikationsfenomen. Han kan inte åka med tåget från Uppsala till Stockholm utan att ha samtalat med praktiskt alla i kupén. Han är nyfiken på människor, han möter människor, han gör det med stort leende och stor vänlighet. Och han skriver alla dessa brev. Det finns i arkiven i Uppsala 38 000 brev av det som var offentliga, det som tillhörde hans tjänst som ärkebiskop. Nästan lika många till som är privata och som inte är tillgängliga. Han skrev böcker, han skrev tidningsartiklar, han uppträdde i radion, han talade med en mycket speciell tenorstämma, han talade mycket artikulerat så att folk skulle höra vad han sa. Det finns fortfarande grammofoninspelningar. Och han var fullständigt enastående på att mycket snabbt lära känna människor. Gjorde lite anteckningar på en papperslapp, la i ett arkiv, för rätt som det var så kunde han behöva det här. Och när han skulle någonstans ifrån så hade han sina anteckningar och kunde erinra sig vad man talat om förra gången och sådär. Och så att han var kolossalt välorganiserad när det gällde att hålla sitt minne levande. Så det är en sida, kommunikationsmannen. Och om man tittar på, efter hans död så gavs det ut minnesteckningar som finns samlade i flera volymer. Ungefär 1100 sidor.
Om man läser alla de här och tittar, vad är det de säger? Så är det väl knappast en enda av dem som inte talar om mötet med honom. Hans utstrålning, hans karisma. Det här känslan som människor hade att har man en gång mött Nathan Söderblom, glömmer man det aldrig. Så det är en väldigt viktig sida. En annan sida som är kanske lite mer en mindre sak men ändå väldigt viktig. Det är att jag har aldrig träffat på en person som hugger på betet som Nathan. Alltså han missar inte tillfället. Han har inget avstånd mellan tanke och handling. Jag ger några exempel i den här boken. Han är helt enkelt ute efter att samla folk omkring sig, och på den tiden handlade det mycket om övertalning och att möta dem. Han åker med tåget till Genève 1920 på sommaren, och en svensk delegation på väg till den första ekumeniska konferensen. Han håller högmässa i kupén, han predikar, och Gustav Aulén är kantor och tyskarna som sitter i vagnen är helt häpna, för det är söndag förmiddag. Och när de har sjungit eller hummat eller vad de gjorde sitt på studion, när man följde handboken, då så ser han plötsligt den tyske Weimarrepublikens rikspresident stiga av tåget iförd vandringskläder, för han ska väl ut och ha en ledig helg uppe i schweiziska bergen. Och det, där händer i Basel. Som ett skott hoppar Nathan Söderblom av tåget, springer i fatt herr rikspresident, presenterar sig. Och är inte okänd för honom, så att han blir omedelbart identifierad. Och de har ett längre samtal. Och lo and behold, när Stockholmsmötet äger rum 1925. Då står den här presidenten, som är, då är han domare i högsta domstolen. Då står han där som en av huvudtalarna i Stockholm. Och efteråt 1928 så är han med och spelar en väldigt viktig roll i den fredsprocess som pågår då. Så att det här typen av, det är ett så typiskt Söderblom-agerande. Här har han chansen. Han missar inte. Många av oss skulle ju ha tvekat. Och hans liv är fullt av sådana här incidenter. Det är bara ett par exempel. När jag läser din berättelse, det är, jag har sysslat så här lite med Nathan Söderblom. Jag funderar rätt mycket över, du har rätt kort inledningsvis där du beskriver hans uppväxt, hans familj. Sen senare, du talar rätt lite om, eller egentligen inte alls om förhållandena i hans och Annas eget hem. Men däremot man får lite inblickar i hans uppväxt. Han kom ju från ett prästhem men inte någon prästsläkt. Vad hette hans far innan han bytte namn för övrigt? Jonas Jonsson hette han. Så han hade alla skäl att byta namn. Det gjorde man ju på den tiden när man skulle komma någonstans. Men han var av gammal hälsingsk bondesläkt från Söderala socken. Och man kan härleda familjen på samma gårdar åtminstone 10 generationer baköver. Och Nathan gick gärna till de gamla järnåldersgravarna i närheten och sa, där ligger nog mina anfäder. Så att det är en riktigt så här rotad hälsingsläkt. Där gick väckelsen fram på 1820-talet, och en väldigt lagisk, pietistisk väckelse som svepte med den här familjen. Och den här pappan Jonas, han skickades till Uppsala för att bli präst, medan hans lillebror fick ta över gården. Men en kusin till de här, han följer med jansarna till Amerika och blir en av dem som leder kolonin i Bishop Hill. Så att det finns rörelse i den här familjen. Så det här är på faderns sida. På moders sida är det lite annorlunda, därför att där råkar det finnas då Hudiksvall, jag gör en lång historia kort, men det finns en dansk läkare som har kommit till Sverige för att hjälpa till en koleraepidemi, och som har stannat i Sverige och blivit svensk medborgare och nu provinsialläkare i Hudiksvall. Och hans dotter gifter sig med den här unge prästen, som inte var så ung längre, han var mycket äldre än hon när de gifte sig. Nathan Söderblom har alltså ett danskt påbrå som är väldigt viktigt. Nathans farmor kommer från den väldigt kända danska familjen Kofod, som hade levererat både biskopar i Norge och borgmästare i Köpenhamn och så. Så att han har ett danskt påbrå som nog slår igenom rätt mycket hos honom. Och det här tror jag är viktigt att veta. Det brukar inte uppmärksammas lika mycket som det här med fader.
Men ändå detta med fadern, du beskriver hans lagiskhet, pietismen, väldigt stränghet i hemmet, väldigt stränghet. Och sen, och det är fadern, det är det hemmet han växer upp i, han hedrar sin fader genom hela livet, beskriver du också. Samtidigt som, och renlevnaden består, ambitionen, plikten, det består oförändrat över generationsövergången. Men däremot så, man skulle, det här med etiketter är ju alltid äventyrligt, men han är ju snarast liberal, har ju snarast en liberalteologisk lutning än någonting annat. Är det här, finns det en motsättning eller finns det ändå en likhet mellan pappan och, alltså i teologisk, i trosmässig mening, mellan pappan och sonen? Det här har ju studerats en del. Det finns en religionspsykologisk avhandling om Nathan Söderbloms personliga troskris kring nyåret 1889-1890 som är viktig. Där Nathan är naturligtvis barn av sin tid och han hamnar i en förfärlig troskamp som både gäller, om man säger, det intellektuella och det inre livet. Och han genomgår där på jullovet 1889 en stark upplevelse. Man skulle kunna säga att det är det som amerikanerna kallar för att han blev born again. Det är en väldigt stark upplevelse av korsets betydelse. Han ser framför sig den här bilden från Johannes evangeliet om kopparormen i öknen och att de här israelerna, när de tittar på kopparormen, så blir de helade från ormbetten. Och på samma sätt så upplever han då att om man bara ser på Jesus på korset så räcker det för att man ska bli benådad och frälst. Det här är en oerhört stark upplevelse för dem. Samtidigt så pågår det brottning med den moderna historiskt kritiska bibelsynen som har börjat komma till Uppsala och hur man ska hantera det här. Och det går upp för honom i Uppsala att uppenbarelsen, Guds uppenbarelse, är inte begränsad till Bibeln och till Kristus och inte avsluta där, utan det är en uppenbarelse som sker genom människans historia och där Bibeln och Kristus liksom är fokus i det här, men uppenbarelsen sker genom hela historien och genom andra religioner och så. Och det här är som befrielse för honom, för att han kommer loss ur den här bokstavstron och den begränsning som det innebar att man bara skulle hålla sig till sin egen bibeltradition. Så de här går hand i hand och den första delen av det här kunde naturligtvis hans far bejaka helt hållet. Det andra var svårare. Där var hans mor mycket mer förstående. Men hans far hade naturligtvis svårt med detta. Men han såg ju att pojken här bestämde sig ändå för att bli präst och gå i hans fotspår. Och han gav honom sin välsignelse till detta. De andra sönerna hade inte gjort det. Och man kan se att på brevväxlingen ser man att det finns ett väldigt varmt förhållande mellan Nathan och hans far efter det här, under detta 90-tal. Och där fadern på något sätt släpper taget. Men när på faderns dödsbädd så hinner Nathan med nöd och näppe hemifrån Paris. Och de har ett långt och för Nathan väldigt viktigt samtal som han ofta återkommer till. Och där pappan då väldigt strängt tillhåller honom att du som är präst, det handlar alltså inte om att vara herre över församling utan att vara dess tjänare och att vara det till deras glädje. Och det är ett sorts tema som sen följer Nathan Söderblom genom hela hans liv. Man säger ofta att när det gäller framstående personer så måste varje generation inte skriva men få sin biografi så att säga. Och det är naturligtvis det för att man Jonas skriver ändå i någon utsträckning med vår tids ögon. Och det är ju det som gör boken så väldigt värdefull, att vi läser den också med vår tids ögon. Och det är därför jag vill stanna lite just vid detta samband mellan pappa och sonen. För på ett sätt är de extremer, men ingen av dem är ju i en vanlig mening dogmatiska. Det är en väldigt stark tro. Och i den, det är ju ingen, det man möter som jag uppfattar hos Nathan Söderblom, det är egentligen inte alls en intellektualiserad
intellektualiserad tro, utan det är mycket djup personligt förhållande till Gud. Och det är egentligen det som är min fråga, att det som till synes är en skillnad mellan pappa och sonen, i det ligger också en likhet mellan pappa och sonen. Det finns en väldig likhet på det sättet att båda är kolossalt viljestarka. Om man ska ta bara ett karaktärsdrag hos Nathan Söderblom, skulle jag säga hans vilja. Hans oerhörda vilja. Och där finns också hos pappan. Och pappan ägnar ju flera år innan han binder sig i äktenskap och så åt att med en otrolig hängivenhet fara socknarna runt i Hälsingland för att omvända folk. Så där finns det, och det finns också i den här evangeliska väckelsen är det ju en upplevelse eller en erfarenhetskristendom det handlar om. Det är ju inte en dogmatisk lärokristendom, utan det är en erfarenhet. Och pappan hade också haft en stark sån här frälsningsupplevelse i sin ungdom. Och för Nathan Söderblom är ju erfarenheten, den äkta erfarenheten, långt viktigare än några läromässiga överväganden. Och han är ju väldigt fri i förhållande till kyrkans lärotradition och dogmatik. Och den här odogmatiska, erfarenhetsbaserade öppna kristendomen, den spelar ju en stor roll sen också när han relaterar till den lite mera intellektuella och lite mera, jag vågar nästan säga, New Age-miljön som blommade ganska mycket kring sekelskiftet i Uppsala. Och särskilt kvinnor finner sig påfallande bekräftad av Nathan Söderblom. Och just i den här odogmatiska öppna religiositeten. Jag hade tänkt komma tillbaka alldeles strax till just detta. Om vi ska försöka relatera hans tro. Hans trosformulering, grunderna i hans tro till det vi ser idag. Men innan vi kommer dit. Du understryker moderniteten. Mm. Moderniteten hos honom. Och du går in, tycker jag, på ett väldigt intressant och förhållandevis djupt sätt, den här intressanta brytningen som finns kring förra sekelskiftet, inte minst i Uppsala med det bostomianska arvet, som är oerhört konservativt, en organisk samhällssyn, starkt hegeliansk påverkat. Och sen som bryts igenom till en rationalism. Det som är slående för mig när jag läser vad du beskriver är att för Nathan Söderblom finns egentligen inte alls någon spricka så att säga i muren i det nya. Det finns inte motsättningarna mellan vetenskap och tro. Han har inga problem att i detta se en enhet. Om du skulle beskriva hans modernitet som du uppehåller dig i. Det kan vi se på många olika sätt, men det är intressant att den här hälsingepojken, han är bara 17 år när han kom till Uppsala. Men han är väldigt orienterad mot framtiden, mot det som kommer, det som är på väg. Och han fastnar inte, han läser Geijer med stort intresse, men han fastnar inte i det, utan han ser hela tiden framåt. Och han kan inte förstå att det skulle finnas en motsättning mellan teologin och naturvetenskapen. Och det är ju därför också som det här intellektuella genombrottet med hjälp av tyska teologer är så viktigt för honom, för att han får hjälp att hantera det här. Så att framsteg är alltså någon sorts uttryck för Guds uppenbarelse. Och han är på ett sätt är han en väldigt kulturkonservativ person, men han är väldigt framåtblickande både när det gäller sociala frågor men också i teologi. Han är ju så oerhört vetgirig. Han är så oerhört, och kombinerat med, som jag sa, den här sociala förmågan. Så att han är ju snart personlig vän med de här som ligger liksom i frontlinjen intellektuellt och så. Redan som ung student i Uppsala så börjar jag känna den här, och när han blir när han tagit sin teologikandidatexamen, som på den tiden var lite mer krävande än idag, då så umgås han ju redan i de här kretsarna, och han blir ju snabbt studentkårens ordförande och på den tiden en central person, eftersom det finns bara 1700 studenter.
Och han känner dem alla och han blir den store talaren som blir väldigt uppmärksammad. Och han är den som kontaktar kungen i olika ärenden och äter middagar i ärkebiskopsgården och så. Så att han är etablerad väldigt snart. Men han orienterar sig intensivt teologiskt, arbetar oerhört intensivt med framförallt tysk teologi och försöker att begripa den, komma på insidan. Och han har då goda vänner, framförallt Sam Fries som sen blev kyrkoherde i Oskar här i stan, och några till som han arbetar i en intensiv intellektuell bearbetning. Det är lite överraskande tycker jag när jag tänker på min egen studenttid eller studenter idag, så tror jag inte att det är så hemskt vanligt att man samlas disciplinerat ett par timmar varje söndag eftermiddag för att lösa intellektuella problem som han gjorde i åratal. Så att i den här övergångsfasen som hela den här perioden runt sekelskiftet är, så ligger han hela tiden i framkant. Och så där att han väljer religionshistoria som sitt ämne att studera, alltså alla religioners historia och utveckling i relation förvisso till kristendomen. Det är naturligtvis också att ta ett djärvt steg. Och när chansen erbjuder sig så travar han upp till ärkebiskopen Anton Niklas Sundberg, den mycket tungviktige statskyrkomannen, och ber att få bli präst i Paris. Och han får faktiskt bli det. Han är bara 28 år gammal. Och han tar till Paris och är där i 7 år. Och säger redan när han talar med Sundberg att han tänker fortsätta sina doktorandstudier där, vilket ansågs vara alltså omöjligt att förena med att också vara präst. Han gör ju det, och han disputerar vid Sorbonne 1901 på en för den tiden då mycket uppmärksammad avhandling om iransk religion, om zoroastrismen och dess eskatologi i förhållande till kristen eskatologi. Och så att han är ute i de här trakterna, och samtidigt så är det inte bara det här intellektuella, utan han försöker också närma sig arbetarrörelsen och förstå på insidan vad är det som händer här när de mera marginaliserade utsatta hamnar i sådana situationer. Så att han är mitt inne i den diskussionen väldigt mycket medan han är i Paris. Jag ska inte ställa min sista fråga ännu, men den sista frågan ska jag förvarna om, den kommer att låta fruktansvärt platt. Jag kommer nämligen att sluta med en fråga om Nathan Söderblom hade levt nu, vilket parti hade han röstat på då? Men det ska jag återkomma till. Men tillbaka till den här moderniteten. Min hypotes är, hade Nathan Söderblom precis med den livsåskådning han hade, allt det han stod för, hade han levt 20 år senare och hamnat i diskussion med Ingemar Hedenius, så hade han inte haft några större problem att hantera den. Ingemar Hedenius sågade ju Nathan Söderblom rakt av, men det var ju då som sagt var långt efter hans död. Precis. Just därför att han var ju inte primärt dogmatisk. Nej. Han kunde ju inte, han kunde så att säga, förlåt uttryck, han kunde inte korsfästas vid ordmotsättningar. Och detta för att anknyta nu till diskussioner som har varit kring vår ansökning till Len, KG Hammars utmaningar, allt detta som jag läser det är ett slags 1800-tals förhör som hålls med ledande kyrkoföreträdare idag. Jag läser att detta passerades egentligen med Nathan Söderblom. Sen har vi på något beslut sätt kommit tillbaka till detta oerhört enkla, oerhört trivialiserade. Ja, men det är ju, men sen glömmer man bort att Nathan fick också hela tiden kämpa med den här trivialiseringen. Och angreppen kommer från flera håll. Vi kan komma tillbaka till det sen. Det kommer från socialdemokratiskt håll, där de ansåg att han svek liksom samhällsförändringen till förmån för välgörenheten. Den kom väldigt mycket från liberalt håll. Och en av hans allra värsta angripare genom alla år var Torgny Segerstedt, som var hans egen elev och som hade disputerat för Söderblom. Och de var mycket nära vänner personligen. Men någonting låste sig för Torgny Segerstedt när Nathan Söderblom blev ärkebiskop, och han angrep honom oavbrutet och anklagade honom för att ha övergivit den klassiska kristna tron.
och att det numera inte fanns någon substans i Svenska kyrkans tro, bekännelse och lära sedan den här Söderblom hade kommit. Så det är samma typ av argument, och hela västkusten var naturligtvis upprörd över att han fanns där i Uppsala, men det var ju långt i Uppsala. Nej, men detta är ju som det vore hämtat ur dagen, ja. Bokstaven ur dagen. Så alltså, kritiken av kyrkan, de blir ju möjligen ett alldeles adekvat uttryck, förbannade för att kyrkan och de ledande företrädarna, de tänkande ledande företrädarna för kyrkan passar inte in i deras mall av den kyrka och den tro som man kan angripa. Och det är oerhört frustrerande. Men så ekumenisk som han var, så var han ju aldrig välsedd i frikyrkligheten. Han accepterades efter Stockholmsmötet 25, men de frikyrkliga var mycket bitska på Söderblom under hela tiden fram till dess. Du beskriver då, alltså det som fram mer än någonting förknippas med Nathan Söderblom är naturligtvis det stora Stockholmsmötet, som inte handlade i Uppsala utan i Stockholm. Och frågan är ju vem som egentligen ordnade detta. Ja, det var ju inte Svenska kyrkan. Det var Nathan Söderblom som gjorde frågan. Nej, han var ärkebiskop, men han drev rätt mycket av sin verksamhet på något sätt som en egen liten låda bredvid. Vilket är mycket fascinerande. Han finansierade detta, du nämnde inte det direkt, men det här har en oerhörd relevans för Katarina stiftelsen. Han var en fena på att tigga pengar. Alldeles fenomenal på att tigga pengar. Och då råkade han ut för det lite besvärliga att huvudfinansiären av det stora mötet i Stockholm gick inte riktigt i konkurs, men på gränsen till. Men han fixade detta ändå. Han skrev brev till alla Sveriges kyrkoherdar och frågade om de hade någon förmögen person i sin församling som trodde möjligen skulle vilja bidra till det här. Och kyrkoherdarna lämnade villigt uppgifter, och Nathan Söderblom sökte upp de här den ena efter den andra. Och på några månader samlade han upp alla de miljoner som gick åt till det här Stockholmsmötet. Den formella basen för mycket, nu beskriver du också att det går ju verkligen att diskutera ärkebiskopskapet. Vad är man så att säga chef över? Det var inte så mycket. Och det är naturligtvis också en förklaring till att det inte är de formella strukturerna, men likväl, det är ju slående hur mycket han åstadkommer. Ja, du nämnde Dag Hammarskjöld, en bild, det är inte säkert den är sann, men sannolikt någon gång ett par decennier in på 1900-talet så träffas i ärkebiskopsgården Nathan Söderblom, Dag Hammarskjöld och Albert Schweitzer. Jag har inte lyckats hitta några belägg för att det faktiskt inträffade, men de borde ha gjort detta. Albert Schweitzer bodde där i 2 månader, så det fanns gott om tid att göra det. Ja, och Dag Hammarskjöld gick ju bokstavligen som barn i huset. 3 stycken fridspristagare. Det är något, jag rör mig nu mot något som du har berört tidigare. Alltså, läser man lite grann om dessa 3 personer så har de väldigt mycket gemensamt. Väldigt mycket gemensamt. Och även om jag har ägnat mig mycket åt Dag Hammarskjöld, så är det någon som kommer på 3:e plats, inte i biskopsvalet utan i den tävlingen, så är det ju Dag Hammarskjöld tveklöst. Albert Schweitzer är ju också en person som man förstår inte hur det var möjligt att göra det han gjorde, och det du beskriver detta också. Men det här fenomenet, alltså nu, vad jag kommer till är personens betydelse. Den var så slående när man ser på de här 3, och det är parentetiskt också, och det jag har tidigare slagits av att det är så svårt att hitta de direkta spåren av Nathan Söderblom och Dag Hammarskjöld. När man läser din biografi, då ser man ju att där finns ju hela, alltså om man ska vara lite våldsam, originalet finns hos Nathan Söderblom i nästan alla avseenden. Men tillbaka till detta personlighetens betydelse, det var så slående. Det är väldigt, och jag funderar på vem idag kommer det att skriva, eller vem som verkar idag i alla kategorier, kommer de 100 år med självklarhet att komma ut 1-2 böcker per år om? Jag har lite svårt att tro att personer skulle ha
inte kunna göra sig gällande, men väldigt svårt att se. Det här man kunnat se redan med Nathan Söderblom, att så här skulle sannolikt se. Jag nämner här bara i förbigående att idag skulle vi kanske, så som Nathan Söderblom framträdde i offentligheten, skulle vi kanske närmast komma att tänka på Desmond Tutu. Mm. En sån här karismatisk person som blir så oerhört känd över hela världen, också fredspristare. Men jag tycker att det här är intressant. Nathan Söderbloms mest inflytelserik lärare i Uppsala, det var nog utan tvekan Harald Hjärne. Historieprofessorn som är så känd ifrån det utgående 1800-talet och långt in på 1900-talet. Och som driver eller översätter Geijer framförallt till detta med personlighetens roll i historien. Den enskilda människans ansvar och betydelse i historien. Och Nathan tillägnar sig det här, han blir personligt mycket nära vän med Harald Hjärne och de reser omkring och så här. Men han tillägnar sig det här liksom hela den här ungkyrkogenerationen gjorde. Men framförallt Nathan Söderblom. Och Nathan utvecklar ju det här väldigt mycket. Och när han tänker sig att man ska uträtta en historisk roll, och det är ingen tvekan om att Nathan själv känner sig kallad till detta. Han är utvald av Gud till det han gör. Men när man då ska göra detta, då gör man inte som stora ledare i vår tid gör, att man börjar göra om strukturer och organisera om och fixa till målskrivningar och planer och så. Utan han tänker sig att det är den personliga ledarskapets utstrålning och påverkan på människor. Så beskriver han också all predikan, att det handlar om att påverka människor genom vad man själv ger ut, vad man själv undervisar så. Så att det blir väldigt personcentrerat på det sättet. Men om man tittar på de här tre som du nämner, Söderblom, Schweitzer och Dag Hammarskjöld, så har de egentligen i grunden samma filosofi. Dag Hammarskjöld sätter ju inte igång och omorganiserar FN, utan han sätter in hela sin personliga kraft i att inom den här strukturen genomföra det som måste genomföras. Och på det sättet arbetar också Nathan Söderblom. Han är ganska dålig själva verket på att organisera saker och ting, och det är ganska svårt att få den här ekumeniska rörelsen på fötter efter hans död. Därför att han har lämnat efter sig så skissartade förslag till hur det här skulle kunna göras. Men det är en oerhört kraft i detta med personligheten. Och Nathan gör ju så mycket av det här. Han kommer ständigt tillbaka till de som visar på Gud, Guds väg i historien. Det är de som han kallar för snillen. Och snillen, det är högt begåvade människor hos vilka det sker nästan en sorts mutation. Så att de börjar göra det rätta i rätt tid. Han talar hela tiden om konstnärerna, författarnas, politikernas roll. Han talar om helgonen. Och helgonen är människor som genom sitt sätt att leva visar att Gud lever. Och att Gud lever i den meningen att uppenbarelsen går upp för folk. Att det här är Guds verk. Så att han bygger så mycket av sin teologi på det här med enskilda människors karisma. Du underströk ju alldeles nyss hans kommunikationsförmåga. En rimlig tanke i alla fall var ju att personligheter skulle ha ännu mycket lättare att få genomslag idag med den mediesituation vi har. Samtidigt så för att de flesta tar valet nu så oerhört instängda vi är i strukturer. Och som jag tror de flesta aktörer också uppfattar, att de är helt instängda i strukturer. Att de skulle kunna göra något uden om är så att säga nästan otänkbart. Men eller finns det någonting i modernisering, komplexiteten, allt detta som gör att personligheten har mycket svårare att göra sig gällande? Jag säger inte att vi ska fundera på detta, men... Får jag först fråga, hör ni mig nu för det lyser rött på min... Ja, vad bra. Nathan blir ärkebiskop. Och han vill bli ärkebiskop. Det är ingen tvekan om att han vill bli ärkebiskop. Och när han sitter där i Leipzig så blåser han upp det här ärkebiskopssätet i Uppsala. Och han jämför det med Canterbury. De två stora ärkebiskoparna i Europa, det är Canterbury upp till Uppsala. Men han blygs inte för att jämföra det med Konstantinopel och till och med Rom.
Så att vara ärkebiskop av Uppsala, det är någonting alldeles särskilt det. Då har man en plattform ifrån vilket jag kan få tala kärlekens och fredens ord, som man säger, till folket. Och han utnyttjar den här plattformen maximalt. Han är väl medveten om att han skulle kunna bli helt instängd i svenska statskyrkans strukturer. De är orubbliga, han ger sig inte ens på att försöka förändra dem. Och de flesta ärkebiskopar har ju rört sig inom den ramen och agerat politiskt inom den ramen, men har inte gått utanför den. Han placerar sig faktiskt redan ifrån början, åtminstone i marginalen av strukturerna, för att använda plattformen för det som han själv känner sig kallad att göra. Han utför lojalt alla sina sysslor i ärkestiftet så, men hans huvudsakliga intresse kommer att ligga på fredsfrågan och ekumenikfrågan med det här som hemmabas. Och genom att han själv lanserar Uppsala som så märkvärdigt, så går de ju på det. Patriarken i Konstantinopel till exempel, han uppfattar Söderblom som en patriark av de nordiska länderna, och därför kan man samarbeta med honom. Så det är lite fräckt det här, men han är aldrig buskablig överhuvudtaget, utan han vet om sin styrka och han använder det här instrumentet till det. Och han lyckas ju få folk med sig. Han har ju då fått folket, i Sverige har han ju, det är svårt för dem att få biskopar med sig, för de är inte rödgröna. Men han har ju hela kultureliten med sig. Han är ju vän med alla de här väldigt tongivande kulturpersonligheterna på sin tid. Hans närmaste vän bland konstnärer är ju Anders Zorn. Bland författare älskar han Karlfeldts diktning, och de är mycket goda vänner och så. Han har en väldig ingång i kungahuset. De var mycket skeptiska till en början, men han blir väldigt mycket på insidan där och är bästis, får man säga, med Gustav den sjätte Adolf, eller kronprinsen Gustav Adolf. Han bor väldigt ofta hemma hos honom och så. Och så att han liksom har Kultursverige med sig. Han har tidningsredaktionerna med sig, med några få undantag. Och han känner folk i arbetarrörelsen, i de socialdemokratiska riksdagsmännen arbetar han väldigt frimodigt tillsammans med. Men också andra som på olika sätt kan liksom skapa öppningar. Och sen som vi sa, alla de här finansiärerna. Och det intressanta är att han med sitt nätverk kan ha och hålla det här gående hela tiden. Och skriver sina små kort och hälsningar och telefonsamtal och håller allt det här gående själv. Han har ju inget kansli egentligen. Det är klart, om man var ett chef så funderar man ju mellanåt om det kanske inte vore mycket enklare om man inte hade ett kansli. För det kräver ju en hel massa arbete att hålla det där kansliet igång. Bara en bisatsvis. Din beskrivning nu skulle jag kunna ge vid handen att han är väldigt systematisk och när det gäller att knyta kontakter i etablissemang och så. Och det är han väl i en mening. Men du beskriver också ingående att han, det är ju sannoliken inte så att han försakar sin visitatorroll. Nej. Det är väl krigets välsignelse. Han kunde inte resa utomlands under kriget, och då visiterade han ärkestiftet, så han hade gjort när kriget tog slut. Men han hade också, och nu är jag inne på den mer personliga tolkningen, men han, och du har ju beskrivit detta, att han, när han åkte till Stockholm, han hade talat med alla som fanns i tågkupén. Alltså det var inte bara ett rationellt intresse för de som makten hade, utan han hade ett genuint människointresse som visade på. Du ger en bild, detta med hans betydelse. Kan du inte berätta detta när han då relativt sent kommer till USA, och det mottagandet han får i New York när han stiger av, han och Anna stiger av båten där och tas emot? För att beskriva det. Du kommer ihåg. Men för att först säga att en väldigt ovanlig sak med Nathan Söderblom är att han redan 1890 kommer till USA första gången. Som student blir han utsedd att komma till ett studentmöte på den amerikanska östkusten redan 1890. Och det är väldigt formativt för honom. Han tar väldigt djupa intryck och har en kolossalt positiv bild av USA. Och han har också en morbror och en bror, och så småningom också en son som bor i USA. Så att han säger alltid att USA är vårt närmaste grannland mentalt sett.
Det är med dem vi korresponderar, med dem vi är släkt och så. USA ligger närmare än Norge, fast det är en Atlant emellan, mentalt sett. Så att han har varit där och han har tagit starka intryck av det här. Och mycket av hans liberala och framåtblickande modernitet är påverkad av hans möte med New England. Han kommer tillbaka till USA 1923 och det gör han med ett mycket bestämt syfte. Han har hela tiden jobbat väldigt mycket med att få in Augustana-synoden. Den svenska kyrkan i USA hade ungefär 600 000 medlemmar och var den största svenska kyrkan utomlands så att säga. Och han ville ha in dem i den svenska traditionen, men de var väldigt präglade av evangelisk fosterlandsstiftelse och sånt och ville inte ha några biskopar eller så. Men han odlade den här relationen till Augustana mycket nära. Men de ville inte vara med i det här ekumeniska och det ville inga lutheraner. Han hade väldigt svårt att få de lutherska kyrkorna med ombord på den här ekumeniska båten. Så att han var tvungen känna att vara till USA och försöka liksom försäkra sig om deras medverkan. Annars skulle det inte bli något av det här. Och så kommer han till USA och då är han redan så känd att han tar sig emot ett fullständigt triumftåg. Han reser kors och tvärs över hela den amerikanska kontinenten. De är där i 10 veckor. Han håller 130 föredrag och predikningar på den här tiden. Och det är jättebanketter och möten överallt. Han tas emot med blåsorkestrar och borgmästare och amerikanska pressen och tas emot till slut av amerikanska presidenten. Och han är alltså redan då en mycket etablerad person i världen. Men han har ett bestämt syfte med den här resan. Och det är att få amerikanerna verkligen med i den här ekumeniska processen. Och detta är efter kriget, så det är också en sorts fredsresa för dem. Därför att amerikanerna har ju i slutet av kriget gått in i världskriget på Ententens sida. Alltså på Frankrikes och framförallt Frankrikes och Englands sida mot Tyskland. Och Nathan ser hur Tyskland fullständigt krossas av Versaillesfreden. Och Nathan har sitt hjärta i Tyskland väldigt mycket. Och han måste på något sätt komma till tals med de här amerikanerna och få dem att se när Frankrike nu ockuperade en del av Ruhrområdet och så måste han tala med amerikanske presidenten för att försöka få någon rättsida på det här. Amerikanerna kan inte bara dra sig ur det här utan de måste ta stans. Så det är också en politisk dimension i det här. Han spelar aktivt på den politiska världsscenen på ett sätt som inga biskopar normalt gör. Nej, och detta, att han, precis det som Jonas säger, han ser hur första världskriget, freden, kraven på Tyskland organiskt leder fram till andra världskriget, och det är ju som jag uppfattar, det är det som driver hela. Det är ju inte att ordna ett möte i Stockholm i sig. Ekumeniken i sig är viktig, men det är fredsfrågan. Det är ju den som är. Jag tänkte speciellt på, det är ett par uppgifter som du återger här, jag ska till och med läsa. Efter 10 dagar med sjösjuka och dimma steg de svenska resenärerna i land på Manhattan och möttes av marinens musikkår innan de med poliseskott kördes till City Hall. New Yorks borgmästare tog emot. Tal utvecklades och de många pressfotografernas blixtar varskodde. Det är inte alla av oss när vi stiger av på flygplatsen i New York att vi har poliseskott och leds till New Yorks borgmästare. Och sen ordnas några dagar senare. Programmet i New York kulminerade med de förenade lutherska kyrkornas bankett på Hotel Astoria som upptog ett helt kvarter i Times Square. I den stora balsalen med anslutande rum var det dukat för bortåt 1400 personer. Så det var inte precis som sagt någon... Nej, i Minneapolis fick han tala på torget för det samlades 10 000 och de fick inte plats in i kyrkan. Vi har talat om, alldeles strax ska jag släppa in, ska vi släppa in auditoriet också för ert deltagande. Vi har talat då om 25 och den här ekumeniska rörelsen och vad han gjorde utav sin personliga kraft. Vad blev det av det hela? Ja, det var oerhört svårt. Han försökte redan innan han vigdes till ärkebiskopen, han skickade ut sin första fredsappell. Det var väldigt svårt. Fronten hade frusit fullständigt, framförallt mellan Tyskland och Frankrike. Så att ingen, det här var gamla
På många håll i Europa var ju statskyrkor och var helt identifierade med nationen och nationens intressen. Frankrike och Tyskland var fullständigt djupfryst. Och så förblev det i 10 år framåt faktiskt. Och han måste få ihop de här kristna människorna att tala med varandra. Han menar alltså att de kristna har ändå ett övergripande gemensamt arv som inte är nationerna utan som är någonting annat. Och jag ska inte gå in på hans kyrkosyn, men han ville få ihop dem. Han jobbar oerhört frenetiskt hela kriget för att lyckas för att få ihop dem här. Inte förrän 1919 så lyckas man få till den första konferensen på europeisk botten. Och då är han där och då lägger han fram ett förslag att man ska skapa ett permanent organ så att kyrkorna kan ha ett gemensamt råd som kan uttala sig i olika frågor och tillsammans representera kristen röst i världen. Och då rullar det igång och allt det här har ju med freden att göra. Och framförallt när han talar om fred så handlar det om att stärka den internationella rättsordningen. Det hade ju börjat så smått. Men att stärka den internationella rättsordningen och finna förhandlingsinstrument snarare än att man börjar skjuta. Så att det är ju hans huvudlinje hela tiden. Och man börjar planera det här med framskjutet av praktiska skäl. Det var oerhört svårt. Det förekom ju inga internationella konferenser av det här slaget. Så när Stockholm slutligen blir av på sommaren 1925, då är det en världshändelse. Man har nästan inte sett en sån här konferens förut. Och det är massor med journalister här. Och det här är riktigt uppmärksammat. Då har lyckats få ihop nästan 700 delegater från kyrkorna huvudsakligen i Europa och Nordamerika. Men de har under resans gång nästan dribblat bort fredsfrågan. För den var så sårig och så känslig. Så att man sysslar med allt mellan himmel och jord av sociala frågor. Men Nathan låter sig nöja med det på det sättet att han säger det är ändå det viktigaste att de har kommit samman, att de har sett varandra, att de har firat gudstjänst tillsammans, att de har börjat tala med varandra. Men ut ur det här så föds det som kallas för life and work, alltså den del av kyrkornas världsråd som sysslar just med sociala frågor av olika slag och med fredsfrågor och utvecklingsfrågor och allt det här. Och det etableras ju som en ingrediens i kyrkornas världsråd när det bildas. Det kan inte konstitueras förrän 1948 faktiskt. Men då ligger det här som en huvudingrediens i det. Man har fått ihop alla de här. Han har lyckats i Stockholm att få fransmän och tyskar att sitta vid samma bord och äta måltider och så. För de hade förpliktat sig från ömse håll att inte aktualisera frågan om krigsskulden. Om vem som var skyldig till kriget. La Schultz-frage som man kallar det. Men de delegerar då till fortsättningskommittén att hantera den frågan. Och det lyckades de faktiskt göra 1926. Så lyckades man avföra den frågan från dagordningen. Vi har lämpat liket över bord, säger Söderblom. Och efter det så kan man alltså börja bygga upp en process av samförstånd igen. Men det här är ett projekt som han satsar allt vad han har redan från innan han blir ärkebiskopsvig. Tills han dör 1931 så är det här hans huvudagenda. Och han ger all sin kraft. Och den kraften sinade mot slutet. För han var ju en man som levde också med svåra sjukdomar. Och det var inte så lätt. Men han ger inte upp på det här. Och resultatet är ju faktiskt att den ekumeniska rörelsen så som jag känt den sedan dess. Och som har präglat hela världens kyrkoliv under 1900-talet. Den har alltså en väldigt viktig begynnelse i andra kammarens sal på riksdagshuset. Där man fattade de första besluten om hur man skulle gå vidare. Och Sverige bjöd på hela den här konferensen. Han hade lyckats få, som vi sa, sponsorer. Så att Sverige bjöd inte bara på ett strålande sommarväder hela tiden. Utan också på alltihopa. Logi och mat och rubbet. Och det var oerhört välordnat och unga människor mötte de här delegaterna redan i Sassnitz och tog dem till Stockholm så att de skulle hitta hit. Så att det här var en jättehändelse som präglade Stockholm då under flera veckor i augusti 1925. Men det är själva startpunkten och Stockholm blev då ett begrepp. Men själv hade han ju drömt om att få ha det i sitt Uppsala. Det gick inte av det praktiska skäl, man hade inte rum åt alla. Så att det var i Stockholm, men han
abonnera, eller SD bjöd på tåg till Uppsala sista dagen, så att det avslutades i Uppsala domkyrka. Och det här, det är naturligtvis ett fantastiskt lyft det här som man gör. Och vi som är så bortskämda eller som är så vana vid internationella konferenser av allt mellan himmel och jord, vi tänker inte på det. Men då var det här en oerhörd händelse. För jag frågade, det här är ett verkligt tema för sig, bara säga några ord om. Det var ju överhuvudtaget inte aktuellt, även om han önskade naturligtvis att katolska kyrkan var med. Och sen kom en ordentlig rekyl i katolska kyrkan. Mm. Det här är ju sånt som du verkligen har ägnat en del av din aktiva gärning åt. Om du skulle beskriva relationen idag i några korta ord, om det går. Den är oerhört annorlunda. Alltså, den katolska kyrkan på Nathan Söderbloms tid, han kom ju till Paris just när Action Française var som starkast och hela ultramontanismen regerade och den katolska kyrkan satt som ett slutet fort emot omvärlden och exkommunicerade sina modernister. Så att det var en värld som är helt annorlunda än vår värld överhuvudtaget. Och inte förrän på 60-talet kom ju den katolska kyrkan aktivt in i den ekumeniska rörelsen. Men då kom den ju in med besked, och idag så dikterar den ju nästan den ekumeniska rörelsen. Men situationen är idag så fullständigt annorlunda. Men Nathan Söderblom gav ju inte upp. Han trodde ju att kyrkorna även, med god argumentering tycker jag, så betecknade ju den katolska kyrkan som en sekt. En väldigt stor sådan, men dock som en sekt som ansågs ha rätt i allt och att alla andra hade fel och var så helt sluten mot omvärlden. Vi skulle ju inte tala om den katolska kyrkan på det sättet naturligtvis. Men han gav sig ändå inte. Han menade att kyrkorna måste kunna samarbeta för fred och rättvisa och mänsklig värdighet. Fast att man var så olika till sin organisation och också till sin lära, så hade man ändå Kristus gemensam och man måste kunna rent praktiskt samarbeta med varandra. Så han gav sig ut, utan han hade ju sina emissarier som for till Rom, han var där själv en gång. Han skrev inbjudningsbrev och han försökte hela tiden vara generös. Han var själv oerhört generös när det gällde en positiv tolkning av spiritualiteten i den katolska kyrkan. Han tillbringade en stilla vecka i Rom som gjorde ett djupt intryck på honom. Och därmed att folkets religiositet är så äkta som man bara skulle kunna önska sig. Och man måste skilja mellan det äkta, levande, andliga livet och de här hopplösa, frusna kyrkostrukturerna och hierarkierna. Och så den distinktionen gjorde han alltid. Men han lyckades ju aldrig få katolikerna med sig. Efter Stockholmsmötet så gjorde påven en cyklika mot den ekumeniska rörelsen där han sågade jäms med knäna, och Nathan Söderblom är naturligtvis en huvudperson där. Och sen uppstår det då en diskussion mellan Nathan Söderblom och en tysk jesuit som heter Pribilla, som är mycket intressant, men den hinner inte komma så långt förrän Nathan Söderblom dör. Så att han har ju hela tiden den här drivkraften och den här öppenheten att komma till tals. Men möter ju bara kalla handen hela vägen. Eftersom du själv har spelat en väldigt viktig roll i dialogen med katolska kyrkan. Finns det någon inställning? Har du mött medvetenhet om Nathan Söderbloms arv? Finns det någon inställning till detta? Eller? Han är välkänd. Men teologiskt var han naturligtvis ganska oacceptabel då. Han är det nog fortfarande. Och han ansågs nog vara allt för lätt. Han tog allt för lättvindigt på lärofrågorna. Nathan Söderblom hade liksom en god, varm, gammal väckelsekristen som inte hade några problem, till exempel att fira nattvard med vem som helst som trodde på Jesus. Så han kunde liksom inte bara förstå det här, att det skulle vara så problematiskt med sådana saker. Och samtidigt så hävdade han med väldig kraft att vi alla delar samma katolicitet. Vi tror på en helig katolsk kyrka. Och han säger att vi har samma rötter. Så det finns ortodox katolicitet. Det finns reformatorisk katolicitet. Det finns romersk katolicitet. Och alla de här är likvärdiga. Den ena kan inte göra anspråk på att vara mera katolsk än den andra. För vi har samma gemensamma ursprung och samma rötter.
Och det här kunde naturligtvis varken Rom eller de mera högkyrkliga anglokatolikerna, anglikanerna, klara av. Nu ska jag ställa min platta fråga. Och du har ju varit inne, jag tycker den är jätteintressant, inte för svaret utan för facetterna i detta. Vad skulle Nathan Söderblom rösta på? Och det är svaret till, han skulle inte ha röstat. Men frånsett det. Nej, han röstade aldrig för att han ansåg att som biskop så skulle han inte vara identifierad med den ena eller den andra politiska partiet. Så att det finns bara ett enda tecken på att han röstade en gång, och det var i stora försvarsvalet 1914. Men det var han ju inte ärkebiskop. Det är väldigt svårt att säga vad han skulle ha röstat på, det måste jag säga. Han hade ju en mycket arbetarvänlig inställning och talade väldigt mycket för arbetarnas sak. Men jag skulle närmast ideologiskt placera honom i någon sorts den tidiga tyska kristdemokratins sätt att lösa sociala problem, snarare än i socialdemokratins. Han, liksom alla i sin tid, var ju väldigt präglad av den gudsförnekelse som låg inbyggd i socialismen. Och man kunde liksom inte få ihop det här. Men han bejakade ju att vi hade präster som var riksdagsmän för Socialdemokraterna och så. Men han fanns en skepsis där hela tiden. Samtidigt en oerhört stor beundran för Hjalmar Branting. Och Hjalmar Branting är intressant att läsa parallellt med Nathan Söderblom. Därför att de två driver de här frågorna om internationell rätt så kraftigt. Och Hjalmar Branting var ju aktiv i Svenska Freds- och Skildomsföreningen. Och de driver de här frågorna väldigt parallellt. Så att om han hade röstat så hade han nog gärna kanske röstat åt det där hållet. Men å andra sidan, han var ju också en man som älskade knätofs och folkmusik. Så att han kunde bli någonstans i sig själv och hitta en centerpartist också. Han var ganska kulturkonservativ och kunde väl kanske ha varit åtminstone vissa frågor en högerman. Men han är svårfångad. Han är en mycket komplex person. Och jag måste nog lämna åt valhemligheten man skulle ha röstat på. Tack snälla Jonas. Så det var precis det här svaret jag skulle vilja ge. För att plötsligt så får man ett helt annat perspektiv på de självklara åtskillnaderna, kategorierna och distinktionerna. Michael övertar nu distributionen av ordet. Tack Jonas och Mats. Vi sätter semikolon där, nu finns det möjlighet för auditoriet att ställa frågor. Då brukar vi göra så, Katarina Stiftelsen, att man ställer sig upp och säger sitt förnamn, det är trevligt. Och sen gärna ställer en fråga, inte håller en lag egen utläggning. Varsågoda. Jag heter Örjan. Tack så hemskt mycket, otroligt intressant alltså. Vilket inflytande tror du att Nathan Söderblom kan få idag på det ekumeniska arbetet i Sverige? För att svara direkt så, jag kan inte, naturligtvis inte svara på den frågan helt, men det finns ju ett drag hos Nathan Söderblom som är hemskt intressanta. Till exempel hans syn på andra religioner. Han har ju studerat religionshistoria och har liksom ägnat framförallt åt jämförande religionskunskap och religionsfenomenologi. Och han är alldeles övertygad om att Gud uppenbarar sig i all äkta religion. Och det här är faktiskt lite djärvare än även de mest framträdande religionsdialogföreträdarna gör idag. I kyrkans värld till exempel vågar man inte säga det där. Och jag tror att det är ganska få också i Sverige, även de som är långt ute så här. De vågar nästan inte säga det här. För dem var det en självklarhet att Gud uppenbarar sig på alla möjliga sätt i världens historia. Och religionerna är födda i olika kulturella sammanhang. De syftar alla, säger han, till Kristus. De är alla liksom på väg mot skapelsens krona. Men Gud uppenbarar sig mer eller mindre tydligt i dem alla. Fast, ska jag då säga till, han är ganska skeptisk till islam. Ganska ointresserad av islam. Och det är lite intressant. Att han ägnar sig inte mycket, hans lärjunge Tor André gjorde det desto mer, men han ägnar sig inte åt islam. Och när han ger ett avhandlingsämne åt Tor André, då handlar det om personligheten Mohammed.
Så att det, ja, jag kunde kommentera där vidare. Men jag tror att där, inom hela det fältet av religionsteologi, religionsdialog, så finns det anledning att titta närmare på vad Sörblom stod för. Jag tror också att man skulle titta närmare på vad, när han menar att kyrkans trovärdighet här i världen är så oerhört nära förknippad med kyrkans sociala handlande, människors engagemang. Han är ju en stor, inte bara penninginsamlare, utan han organiserar väldigt mycket hjälparbete i Tyskland och Ryssland och så efter kriget. Han är väldigt praktisk när det gäller sånt här. Och han menar att kyrkan måste, det måste gå hand i hand. Det lär han sig i Paris, där folk uppenbarligen var mer intresserade av social hjälp än av att gå i kyrkan. Men trovärdigheten hänger där. Och där tycker jag att de svenska kyrkorna i allmänhet är ganska svaga på handlingssidan. Lägga till en liten bit. Alltså i Uppsala fanns ett starkt intresse för östasiatisk religiositet vid den här tiden. Axel Hägerström sysslar mycket, mycket med detta. Dag Hammarskjöld var med sig detta. Det var en av nycklarna till Dag Hammarskjölds inledande framgångar som generalsekreterare i FN. Det var hans djupa kännedom om östasiatisk religion. Och det här är ju ett litet memento för vår tid när återigen Indien, Kina spelar så stor roll. Det är verkligen ett slags långt arv ifrån det tidigare också. Förlåt. Nej, jag tror det var Caroline. Jag har redan fått den. Jag heter Caroline. Tack för detta och framförallt tack för att du har skrivit boken. Jag vill fråga dig om dina reaktioner på Ommy Söderbloms bok. Jag har inte läst din bok ännu helt, men jag har läst Omis bok och jag tyckte jag blev väldigt berörd av den. Att nu så har vi fått bilden av den här oerhörda geniet, den stora kyrkoledaren, den fantastiska människan som man bara faller i trans av beundran inför. I Omis bok så gläntar man på dörren till en dysfunktionell familj. Och jag vet att du har skrivit om ämbetsmannen. Det har varit ditt uppdrag att göra det. Och hon skriver om familjen, om fadern och om sin farfar Helge då framförallt. Och att hur det var att växa upp i skuggan av Nathan. Men det skulle jag vilja veta hur du reagerade på min bok. Om du kände igen de här bilderna. Och dels om du hade gläntat på den här dörren till den dysfunktionella familjen och stängt den. Eller om du inte sett det, eller om du tror att det faktiskt inte var som hon beskriver. Jag ska inte diskutera hennes bok så mycket. Den kom, tack och lov, när jag var färdig med min, så att jag behövde inte ta hänsyn till den. Att jag inte har skrivit så mycket om interiörer från familjen har ju att göra med att familjen i 100 år har försökt hålla det. Nathan ville inte själv att man skulle efter honom ägna sig åt det, utan åt hans verk. Och familjen har varit väldigt noga med det här. Så Emmets bok är den första som kommer, som delvis bygger på det här materialet som inte har varit tillgängligt. Och jag läste den boken, och jag kan läsa den med lite delad känsla naturligtvis. Den första frågan jag ställde när jag läste den, det är ju hur vanligt det måste ha varit i borgerlighetens familjer på den där tiden på 20-talet, att leva ett sorts dubbelliv. Att man levde ett offentligt liv och sen ett privat liv som det hölls tyst om. Och tidningarna gavs inte på det, det fanns inga paparazzi-fotografer och så här. Utan man kunde leva, jag skulle kunna nämna en rad familjer som jag känner till där. Där det fanns ganska besvärande sådana här situationer. Men det är alldeles klart att, jag vill också säga att hennes bok som är hemskt intressant och visar den här Helges äldste sonens oerhörda begåvning som skribent. Det är ett fantastiskt stycke litteratur, det som han skrivit själv här. Jag tycker att den boken, vill jag säga, att den är skriven, den är väldigt kärleksfull trots allt. Den är inte någon skandalbok, utan den är skriven full av ömhet och kärlek. Men en sorts omöjlig situation var det givetvis. Det säger sig själv nästan att ha 10 barn av vilka flera tonåringar i huset samtidigt som man ska driva det här projektet över hela världen. Det är klart att det där inte blev så bra.
Och det var väl inte bara i den sörmländska familjen som tjänstefolket fick ta hand om barnen i väldigt stor utsträckning. Men om man lever i ärkebiskopsgården i Uppsala och heter Söderblom, så var man ju naturligtvis utställd på Uppsala scen oavsett vad man gjorde. Så att det var inte lätt för de här barnen. Men jag tycker att Omi Söderbloms bok är skriven med stor ömhet och kärlek. Och är inte en sensationsbok, även om den avslöjar rätt mycket av familjens innersida. Vi behöver använda mikrofonen så vi spelar in den. Ja, tyvärr så får jag nog säga Caroline Kroppborn före mig, för jag hade precis samma fråga, alltså just det. Men jag ska ju höra Åne Söderblom, hon kommer ju också att prata om sin bokbrev, alltså Saltsjöbarnens kyrka om någon vecka. Så att jag hade samma fråga. Och varför Saltsjöbadens kyrka? Jo, därför att det är den kyrka som Nathan Söderblom har bestämt ikonografin i. Den är helt, det är Söderbloms teologi manifesterad i bild. Och det är mycket intressant att han fick det uppdraget 1913 av Wallenberg att inreda den här kyrkan. Och det kan man verkligen läsa den som en bok om Söderbloms teologi. Och Jonas beskriver ju Nathan Söderblom, du har tangerat det, men du beskriver ju honom flera tillfällen som konstnär. Mm. Och det är ju en facett av hans, lika viktig väl nästan som alla andra facetter i hans personlighet. Ja. Jag heter Birgitta. Jo, jag hade förmånen att vara volontär i Saltsjöbadens kyrka. Jag tänkte just säga just detta. Där har vi hans uppenbarelseuppfattning konkretiserad. Mm. Och den har givit, alltså jag uppmanar alla som inte har varit där ute i uppenbarelsekyrkan, heter det också uppenbarelsekyrkan, särskilt var åk ut. Det är en predikan. Så tänkte jag säga så här, fråga så här. Jag känner en kommunikation mellan Nathan Söderblom och vår nya ärkebiskop. Alltså i uppenbarelse, Gud uppenbarar sig i andra religioner också, som du tog fram här. Jag vill veta rent teologiskt om det är för snårigt, Nej, det är ingenting som är för snårigt. Jag kan bara bekräfta att Antjackelén är mycket intresserad av Nathan Söderblom och refererar till honom i sin inträdespredikan i Uppsala. Och hennes man ändå mera. Och han har faktiskt ägnat sig åt Nathan Söderblom ganska mycket. Så att Nathan lever nog i den här ärkebiskopsfamiljen ganska starkt. Och det kommer att visa sig kring, han vigdes alltså den 8 november och den 7, 8 och 9 november i år så blir det en internationell konferens i Uppsala med Nathan Söderblom som hon har tagit initiativ till och där hon också ska både hålla ett föredrag om honom och predika i gudstjänsten. Jonas, jag har en fråga. Nathan blir accepterad i alla läger, också politiskt vad jag förstår. Han går hem i högre ståndskretsar i kungahuset. Hur lyckas han, att han blir inbjuden i en sak, för det blir man ju som ärkebiskop. Men hur lyckas han bli så väl mottagen utan att uppfattas som kameleont? Eller blir han någonsin anklagad för det? Ja. Eller, ja, vad intressant, berätta. Framförallt Arthur Engberg som var hans sure fiende länge. Han uppfattade honom som en kameleont och det gjorde flera av de radikala, mer radikala socialisterna. Men en nyckel till Nathan Söderblom är otvivelaktigt hans personlighet. Han skapar en trovärdighet och en glädje och ett hopp omkring sig som är väldigt påfallande. Jag tror att det är en del av förklaringen. Den andra delen är att han är kolossalt lärd. Han är ju så oerhört kunnig vad man än ger sig på. Han skriver ju lysande litterära essäer. Han är som du säger en konstnär, inte utövande huvudsakligen musik. Han spelar mycket bra själv och sjunger mycket bra. Han är ju en person som liksom är den lysande stjärnan. Varje rum han kommer in i så är han fixstjärnan. Det är bara så.
Jag tror att det har naturligtvis hjälpt honom. Och det följer honom hela livet. Och det får till och med Gia Eklund i Karlstad att räkna. Men intressant i förlängning, eller Marcus fråga. Han accepteras överallt. Ja och nej. Ja. Han är ju extremt framgångsrik. Och det är väl därför det finns kanske mer tolerans. Men inte minst i kyrkan själv. Så går det väl sätta ett stort frågetecken. Ja, och han var ju inte populär riktigt i ärkestiftet. Han går omkring och säger att prästerna ska arbeta ihjäl sig. Men göra det med förstånd. Det är inte så, det är inte sånt som chefer ska säga om man vill bli populär. Han gjorde ju det själv. Ja, bokstavligen. Ja. Ja, är det ytterligare någon som vill bidraga? Ja, jag vet. Alltså, han befann sig ju i Paris då som kyrkoherde. Hur var hans relation till den katolska modernismen? Som ju katolska kyrkan hade sådana problem med, men det fanns ju företrädare där i Frankrike. Hade han kontakter med den katolska modernismen? Ja, i hög grad. Och hans bild av den katolska kyrkan är mycket präglad av de kontakterna. Han var personlig vän med flera av de ledande modernisterna. Och han skrev 1910 en bok som heter Religionsproblemet i protestantismen och katolicismen. Som är kanske hans bästa bok. Som också innehåller, jag tror det är 10 biografiska porträtt av katolska modernister, inklusive Newman och flera andra. Och hans närmaste källa när det gäller det här är Alfred Loisy, som ju blev bandlyst och levde för sig själv i en liten by i Frankrike och var helt isolerad från kyrkan. Och Nathan görs besvär för dit och hälsar på honom och så. Efter så sent som 1914 är han där och så. Och han har mycket kontakt med det här och han skriver mycket om den här problematiken. Han är inte okritisk mot modernismen, för han tycker att de är alldeles för kyrkobundna. De läser allt vad modern teologi heter, men de vågar inte personligen liksom frondera mot kyrkan, utan till slut är kyrkan ändå som institution en frälsningsinstitution för dem. Och de kan inte som protestanterna studera Jesus, evangeliernas Jesus, utan för dem är det alltid kyrkans Kristus som gäller. Och han är kritisk mot dem att de är så oerhört präglade och instängda i detta synsätt. Men han är kolossalt kunnig och den här boken är väl värd att leta fram och titta lite i. Du sa att du inte skulle gå in på en kyrkosyn, men du tangerar nu detta. Du beskriver en dialektik mellan så att säga ram och innehåll och som upprepas i flera steg, som är väldigt, väldigt intressant. Kan du säga några ord om detta? Och kanske väldigt pragmatiskt. När han väldigt förenklat så skiljer han talar gärna och ofta om kyrkans kropp och kyrkans själ. Och kyrkans kropp tar sig väldigt många olika uttryck i olika kulturer, olika tider, olika länder. Det är alltså den yttre organisationen, strukturen. Han tror inte att kyrkan i dess yttre form är given av Kristus eller grundad i Bibeln. Utan den har konstruerats beroende på kontexten, både i stort sammanhang och så. Men det finns något som man kallar kyrkans själ, som är kyrkans trosarv, kyrkans bekännelse, kyrkans bön, kyrkans förbundenhet med Kristus, det inre sakramentala livet. Allt detta som kyrkan har i alla dess yttre former. Och därför när han talar om enhet så talar han aldrig om att kyrkorna som yttre organisationer ska gå samman. Han hävdar med bestämdhet mångfaldens nödvändighet och gåva, eftersom detta speglar alla olika kulturer och så. Men kyrkans själ, kyrkans innehåll, kyrkans innerlighet är ett av hans mest älskade ord. Det inre livet, det är på det han bygger ekumeniken. Och detta är en genomförd ekklesiologi, men det är också faktiskt i hans tid en pragmatisk hållning. Därför att som jag sa, i Europa nästan alla kyrkor var så oerhört tätt förbundna med sina nationer att man
helt identifiera sig. I kriget stod ju kyrkorna mot varandra så här. Och hela Europa var översvämmat av bilder där Jesus välsignar vapnen på den ena eller den andra sidan. Och hur ska man få de här att komma till tals med varandra? Och det kan man liksom bara göra genom att lyfta fram detta med innersidan, med det vi har gemensamt, trots de här internationella konflikterna. Så att, och det är därför också som Söderblom upplever så oerhört starkt när man firar gudstjänst tillsammans. För honom och för många andra var höjdpunkten i Stockholm 1925. När Svenska kyrkan inbjöd hela mötet till Engelbrektskyrkan till en högmässa. Och där alla nästan tog emot sakramentet. Och för honom var det här någonting som var, det var så djupt gripande för honom. Därför att då liksom visades, det blev synliggjort, den här inre gemenskapen trots alla yttre motsättningar. Jag vill lägga upp det. Ja, men nu är det. Ja, det har hunnit rinna en del vatten under broarna sen jag viftade. Jag har några kommentarer och kanske någon fråga. Michael tog upp frågan om hur han kunde bli så omtyckt. Det var han ju av många. Och, men han betydde väldigt mycket för åtskilliga som kom nära honom. Och om man skulle fråga här så finns det säkert folk som har haft kontakt med människor som i sin tur haft kontakt med Nathan Söderblom. Och jag har framförallt två gamla vänner. Emilia Fågelklo som var hans student samtidigt som hon studerade för Hägerström. Märkligt nog, eller hon uppskattade bägge två mycket. Men hon upplevde från Natans sida en stark godhet och han hjälpte henne också att åka ut i Europa och studera romersk katolsk modernism. Och träffa en del av de här personerna som Natan hade skrivit brev, sådana här kontaktbrev. En annan var Hjalmar Lindroth som har gett mig några meter Söderbloms böcker, bland annat där du nämnde. Men han gick ju långt ifrån sin tyska liberalteologi, Ritsche, och så. När man läser den bok som jag läser oftast, som är Kristi Pinas historia, så är det inte liberalteologi i vanlig mening. Det är en katolsk syn på Kristus. Och då menar jag inte romersk katolsk, utan just som du beskrev det innan, en katolsk syn. Och det tror jag ändå var en väldigt viktig sak för en annan som upplevde hans godhet och som var kritisk var Hjalmar Danell som var biskop i Skara i 30 år och som skildras i Sven Danells bok Arbete och salighet. Godheten i som omvände även kritiker. Och jag tror att det är en väldigt viktig egenskap som du lyfter fram i hans personlighet. Det är inte mycket fråga. Men det kan vara ett svar. Jaha. Kära ni. Ja, annars kanske jag har två små korta frågor. Okej. Okay. Det här med teologi, jag tänkte det är någonting om Söderbloms oändlighetsmystik. Säga något om den. Och vi har redan, och givetvis ska vi läsa din bok Jonas, men om vi ska läsa något om Natan, vad är det vi ska ge oss i kast då? Det finns fortfarande ganska mycket, senare först. Det finns ganska mycket av Natan på antikvariaten fortfarande. Och många av hans
Under hans tid som ärkebiskop så skrev han mest uppsatser, predikningar och sånt och inte så mycket monografier. Och det här har sammanställts inte minst av hans hustru Anna i diverse samlingsvolymer och så. Så där kan man plocka lite vad som helst. Men jag skulle gärna lyfta fram det Lars-Göra säger om Kristi Pinas historia. Därför att det är alltså en passionsbok som han skrev. Den baserar sig på hans upplevelser i Rom i Stilla veckan. Så att det finns en direkt anknytning där. Och där han följer Kristi vandring till korset. Och det finns ganska mycket instick i den här boken av hans egna reflektioner. Och också en del religionshistoriska utflykter, till exempel om nattvarden i jämförelse med andra sådana här gemenskapskultmåltider och så. Det som är intressant med det också är att när han kommer sen till påskdagen så tar den slut. Och Nathan Söderblom sysslar mycket lite med uppståndelsen. Det finns väldigt få texter om uppståndelsen av Nathan Söderblom. Och han väger lite grann. Han redovisar där vad forskare och teologer säger. Men det räcker för att hans svurne fiende, ärkebiskopen i Åbo, som heter Johansson, han ska därmed göra alldeles slut med Söderblom. För att han tycker att det här boken verkligen visar att han förnekar Kristi kroppsliga uppståndelse. Men boken är väldigt fin och den kom ut i en ny upplaga så sent som på 60-talet. Men det finns som sagt mycket att välja på. Den andra frågan, mystiken. Mycket tidigt så diskuterade mystiken i flera olika sammanhang. Jag tänker på en uppsats från 1903 där han gör en skillnad mellan vad han kallar för oändlighetsmystik och personlighetsmystik. Och personlighetsmystiken, det är den som utövas av människor som följer profeten och Kristus i spåret och som lever ett aktivt liv på Guds uppdrag och som hela tiden har det här uppdraget i världen i blicken. Medan oändlighetsmystiken från dem är de här som söker sig inåt, in mot tomheten och djupen och mycket mer asiatisk mystik. Och han tar avstånd från det. Och han är en personlighetsmystiker själv i hög grad, som i sin aktivitet, i sin handling, det är det. Men en mystiker är han, och han hänvisar väldigt ofta till Luther i de sammanhangen. Och det är där som han bryter också med Ritschel, därför att han ingen förstås för det här alls. Men han gör den här distinktionen och han sorterar den religiösa världen i det här. Inte så att det är några vattentäta skott mellan personlighetsmystik och oändlighetsmystik. Och han kan till och med mot slutet av livet ta övningsmystik. Men han är en personlighetsmystiker i väldigt hög grad. Med detta så tackar vi inte Jonas, utan vi lämnar ordet till dig. Olle heter jag. En fråga bara kort. En av de stora sakerna 1925 det var ju ändå att den ortodoxa kyrkovärlden kom till mötet till Stockholm och Uppsala. Finns det något arv kvar kring Nathan Söderblom inom ortodoxa kyrkofamiljen och det arvet och det verket? Det ger ju tankar inte minst idag med den situation som råder i världen och ortodoxa kyrkan och till exempel rysk ortodoxa kyrkan. Finns det någon medvetenhet eller rötter trådar kvar från den tiden som finns? Ja, det som framförallt finns kvar är att de ortodoxa kyrkorna är med i kyrkornas världsråd och är med i den ekumeniska rörelsen. Det var ingenting som var självklart på något enda sätt. De kom med tack vare en sorts kupp nästan av Nathan Söderblom. Och det är fortfarande så att det är Konstantinopelpatriarkatet och kopterna i Egypten och några till som är mest aktiva. Ryssarna är det inte och ryssarna var ju inte med i Stockholm därför att då pågick den ryska revolutionen och de var helt utplånade nästan. Så att mönstret fortsätter precis som det lades då på 20-talet. Men Nathan Söderblom fick strida för att få de ortodoxa med, inte mot de ortodoxa utan mot reformärerna i Schweiz och sådana som absolut inte ville ha dem med i det här sammanhanget utan ville göra det till en protestantisk angelägenhet. Så att Nathan iscensatte 1920 i Genève på ett viktigt möte, en ren kupp där ett antal ortodoxa biskopar traskade in i mötessalen och fullständigt charmerade dem men också skapade en situation där man inte kunde göra annat än att rösta med att de skulle få vara med. Stort tack Jonas, och om nu ni som sitter här tror att nu har ni fått så väldigt mycket så nu behöver ni inte läsa boken så är det fel. Vi har inte pratat för
vi har inte, nästan inte mer nämnt Luther. Och det är ju rätt självklart att Luther finns med. Mindre självklart är att Gustav II Adolf finns med genomgående i den här boken. Det visar bara hur mångfacetterat det finns, så ofantligt mycket att hämta. Och läs med ett öga på dagens förhållande. Det finns, om man tänker kanske bara ett led men två led, så finns det så många reflektioner i linje med detta som jag nämnde med personligheternas betydelse. Det går att göra så väldigt mycket som man inte föreställer sig i förstone överhuvudtaget är möjligt att göra. Och det visar Martin Söderblom, och det berättar Jonas om i sin bok. Mycket, mycket stort tack, Jonas. Tack. Tack Jonas Jonsson och Mats Wegfors. Och nu vill jag berätta för er att det finns möjlighet att köpa boken längst ner hos vår värdinna Berit för 250 kronor, ni som inte har den. Tack till våra gäster ikväll. Varmt välkomna tillbaka till Katarina Stiftelsen. Och vill ni ha mitt namn i boken så kan just det, då står Jonas med autografen.